delad entreprenad är därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna, på interpellation 660 av Lars Bäckman, Moderaterna, den ökande jämviktsarbetslösheten. Och ordet går då först till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, Lars Bäckman har frågat mig vad jag gör för att minska jämviktsarbetslösheten. Han har även frågat mig om jag och regeringen kommer att återställa de höjda nivåerna i arbetslöshetsförsäkringen till de tidigare nivåerna. Slutligen har han frågat mig hur jag ska göra det mer förmånligt att arbeta för den som befinner sig i utanförskap. I spåren av pandemin har det skett en tydligt minskad efterfrågan i ekonomin, inte minst inom besöksnära tjänstebranscher, vilket lett till allvarliga konsekvenser för jobb och företagande i hela landet. Omfattande ekonomiska stöd och tidigarelagda och tillfälliga skattesänkningar har genomförts för att lindra de negativa konsekvenserna. Arbetslösa har fått stärkt ekonomisk trygghet och fler möjligheter till omställning. Regeringen beslutade under våren 2020 att tillfälligt förstärka arbetslöshetsförsäkringen i syfte att stärka den ekonomiska tryggheten för det ökande antalet arbetslösa. Inrapporterade varsel steg tydligt främst under pandemins initiala skede med en stigande arbetslöshet som följd. Arbetslöshetsförsäkringen är viktig för individens ekonomiska trygghet mellan jobb, men också för att upprätthålla köpkraften i samhället. De tillfälliga höjningarna av såväl grundbelopp som högsta belopp för inkomstrelaterad ersättning gäller till den 1 januari 2023. Därefter ska arbetslöshetsförsäkringen reformeras. Regeringen har vidtagit omfattande finanspolitiska åtgärder för att mildra pandemins konsekvenser för jobb och företagande. Systemet för korttidsarbete har gjort det möjligt för företag att behålla personal och undvika uppsägningar trots minskad aktivitet, vilket har dämpat den negativa effekten på arbetslösheten. I enlighet med budgetpropositionen som började gälla från årsskiftet har över 100 miljarder kronor 2021 tillförts för att återstarta ekonomin, samtidigt som långsiktiga reformer ska bidra till att lösa samhällsproblemen. Sammantaget bedömdes reformerna medföra att arbetslösheten blir drygt 1,3 procentenheter lägre jämfört med om förslagen inte hade genomförts. Det motsvarar cirka 75 000 fler jobb. Många arbetslösa saknar den kompetens som behövs för att etablera sig på arbetsmarknaden. Fler arbetssökande behöver fylla på sin kompetens eller lära sig ett bristyrke. Regeringen har vidtagit åtgärder för att fler arbetslösa med utbildningsbehov ska studera. Regeringen föreslår vidare i vårändringsbudgeten 2021 att medel tillförs för att fler som står långt från arbetsmarknaden ska kunna delta i insatser som leder till arbete, som introduktionsjobb, extratjänster och matchningstjänster. Ökade resurser till matchningstjänster förstärker arbetet med att reformera Arbetsförmedlingen. För att fler arbetssökande med funktionsnedsättning ska komma i arbete eller börja studera föreslår regeringen ökade resurser för arbetsförberedande insatser. Regeringen arbetar även för att etableringsjobb för nyanlända och långtidsarbetslösa införs i enlighet med parternas förslag. Regeringen gav 2020 Arbetsförmedlingen i uppdrag att införa intensivåret i april 2021. Syftet är att deltagarna ska komma i arbete inom ett år efter påbörjat intensivår. Fokus kommer att ligga på språk, arbetsplatsnära insatser och kortare utbildning. Så kan längre arbetslöshetstider motverkas. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag hoppas att statsrådet har läst regeringens vårproposition. För i den slås det fast att jämviktsarbetslösheten ökar varje år fram till år 2024. Upp till 7% i slutet av prognosperioden. Och det är alltså regeringens egen vårproposition. Och det är inte så konstigt att regeringen kommer fram till det. Det ligger helt i enlighet till exempel med den rapport som jag beställde från riksdagens utredningstjänst. Där jag frågade RUT. Givet att man har den här A-kassan med det vedertagna sättet som man beräknar arbetslöshet på. Vad får det för konsekvenser? Jo, ungefär 40 000 fler personer kommer att vara arbetslösa. Och det är därför jag har ställt tre frågor till ministern. Vad gör ministern för att minska jämviktsarbetslösheten? Kommer ministern och regeringen att säkerställa att de tillfälligt höjda ersättningsnivåerna i arbetslöshetsförsäkringen återgår till normala nivåer 2022? Och hur ska ministern göra det mer förmånligt att arbeta för den som befinner sig utanförskap? Och de här frågorna hör ju ihop, fru talman. Och de här frågorna hör också ihop med en tidigare interpellationsdebatt jag haft med statsrådet. Där ju statsrådet
vägrade i och för sig svara på frågan, men det parterna kom överens om att man vill ha 62 000 miljoner i en grundplåt och man vill höja A-kassan. Man vill höja A-kassan. Vilket kommer att kosta naturligtvis väldigt, väldigt mycket pengar. Stefan Löfven lovade EU:s lägsta arbetslöshet. EU:s lägsta arbetslöshet 2020. Han sa till och med utvärdera mig på jobben. Och jag tycker väljarna ska göra det. Jag tycker väljarna ska ta Stefan Löfven på orden och utvärdera honom på jobbet. För enligt den senaste statistiken, då ligger vi bland de sämsta i EU när det gäller arbetslöshet. Det är djupt bekymmersamt. Och det beror ju sannolikt på kanske att den här regeringen, till skillnad från många av våra konkurrentländer, har ju inte haft ett stöd som har nått fram till företagen i den omfattning som man önskar. Jag har själv mött väldigt, väldigt många företagare i restaurangbranschen, turistbranschen, besöksnäringen, som är djupt förtvivlade över den situation som de är i och är fortfarande. Där till exempel Tillväxtverket har handläggningstider som är oerhört långa. Där småföretagare har lånat upp hus och hem och där vi nu ser att konkurserna ökar. Vi ser ungdomar, där vi har i min hemkommun Gävle, så har långtidsarbetslösheten för unga närmar sig, har ökat över 40% nu, eller runt 40%. Det är en skenande arbetslöshet. Då verkar det som att regeringens svar är höjd A-kassa. För det första hjälper det inte de unga som har inte kvalificerats in i A-kassan, även om det blir lättare och förmånligare att komma in. Utan fokus måste naturligtvis ligga på att se till att vi har så pass goda villkor så att vi får att man kan komma i jobb. Hemma i min valkrets Gävleborg så har det också blivit så att den här reformeringen som ministern är ansvarig för av Arbetsförmedlingen har gjort att både arbetsgivare, arbetssökande och kommuner är helt förtvivlade över att Arbetsförmedlingen har lämnat orterna. Vilket innebär att det är ännu svårare att se till att matcha rätt kompetens till de jobb som finns och ännu svårare att få folk i utbildning. Så min enkla fråga är alltså, ministern får gärna svara kort. Vad är det enskilt viktigaste ministern tänker göra för att minska jämviktsarbetslösheten? Tack. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack fru talman. Först av allt, vi befinner oss i den värsta krisen på svensk arbetsmarknad i modern tid. Och den här interpellationen handlar ju också om A-kassan. Och jag vill säga några ord om A-kassan med anledning av att vi också har diskuterat den frågan här tidigare, men då i ett helt annat sammanhang. Jag ser inga anledningar till att sänka de ersättningsnivåer som har införts i arbetslöshetsförsäkringen. De är viktiga för att stärka både den ekonomiska tryggheten för Sveriges löntagare och företagare. Men de är också väldigt viktiga för att upprätthålla köpkraften i vårt samhälle. Som socialdemokrat så står jag självklart upp för en stark arbetslöshetsförsäkring. Och självklart så kommer jag att kämpa för en A-kassa som omfattar fler med goda och bra ersättningsnivåer. Och det är en politik som jag är stolt över. Och här går en väldigt tydlig skiljelinje mellan Socialdemokraterna och Moderaterna i svensk politik. Vår uppfattning är tydlig. Både plikt och rätt ska gälla. Man ska stå till arbetsmarknadens förfogande och man ska söka jobb för att få ersättning. Men man ska inte bli fattig för att man blir av med jobbet. Man ska kunna betala sina räkningar. Man ska kunna bo kvar under tiden som man söker ett nytt jobb. Man ska kunna betala fotbollsskorna till barnen. Och Moderaterna håller fast vid en idé om att det enda sättet att få människor att gå från arbetslöshet till arbete, ja, det är en A-kassa med dåliga villkor och en usel ersättning. Och jag måste bara säga det, fru talman. Fattigdom gör ju inte att människor lättare får arbete. Utan det är ju att vi hjälps åt med olika typer av arbetsmarknadspolitiska insatser, med utbildning, att satsa på människor, att hjälpas åt. Vi befinner oss i den allvarligaste krisen på arbetsmarknaden i modern tid, som jag sa. På Lars Bäckman så låter det som att arbetslösheten är orsakad av att människor är lata. Men låt mig då påminna om att det här är ett virus som har orsakat den här krisen.
krisen är orsakad av ett virus. Men inte ens då är Lars Beckman beredd att släppa på sin bild om att arbetslösheten den beror på att människor inte piskas tillräckligt mycket. Tack, fru talman. Tack för den. Går ordet till interpellanten Lars Beckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, man vet att ministern är svarslös när hon pratar om allt annat än det vi debatterar om. Men det var ju bara. Det var i alla fall ett klart och tydligt besked från ministern att JÖK-partierna har kommit överens om att A-kassan inte ska gå tillbaka till den ursprungliga nivån 1 januari. Det är så. En del kanske blir glada, en del kanske blir mindre glada. Men när ministern då står och säger att hon är stolt över de kraftigt höjda ersättningsnivåerna i A-kassan, då betyder det alltså att jämviktsarbetslösheten ökar med 40 000 personer på den här nivån. Och det är alltså ingenting som Lars Beckman har hittat på, utan det är riksdagens utredningstjänst som har kommit fram till det. Det är lite en vedertagna metod som det finns. Jag tycker ministern och regeringen skulle vara djupt bekymrade över att till exempel 670 000 utrikesfödda inte är självförsörjande. 670 000 utrikesfödda är inte självförsörjande. Jag tycker att ministern då skulle lägga sin tid och kraft på och se till att de här personerna blir anställningsbara. Men först ska jag säga det självklara. Det är alltid individens ansvar att göra sig själv anställningsbar. Det är individens ansvar att se till att jag kan lära mig svenska. Det är individens ansvar att se till att jag utbildar mig. Det är individens ansvar att se till att jag söker jobb. Det politiken kan göra, det är att säkerställa att det finns tillräckliga incitament för att göra det. Och där är det så. Tittar man på de utvärderingar, tittar man på den forskning som finns, så är det naturligtvis så att om det inte lönar sig att arbeta, ja, då stiger arbetslösheten. Och det är precis det som den här RUT-rapporten visar. Om det inte lönar sig att arbeta, man höjer ersättningsnivåerna kraftigt, ja, då ökar jämviktsarbetslösheten. Det är det den här interpellationen handlar om. Man behöver inte se det sambandet. Man kan förneka det. Men det är alltså att då vara emot den forskning som finns och det sätt som man räknar med. Sen naturligtvis ska man ha en A-kassa eller en ersättning som är rimlig. Det är ingen som är emot det. Men om ministern menade allvar med vad hon nyss sa i sitt förra inlägg, då skulle hon naturligtvis kanske driva frågan om obligatorisk A-kassa. Att sätta ihop Försäkringskassans system med A-kassans system i ett. Tekniken finns ju redan. Och så skulle man ha exakt samma system som man kvalificerar in sig i en arbetslöshetsförsäkring på samma sätt som jag gör med Försäkringskassan och sjukskrivningen. Men det driver inte Socialdemokraterna. För det finns en alltför tydlig koppling till LO till exempel. Det innebär att vi har väldigt många människor som i den här pandemin hamnade i kläm. I min bekantskapskrets finns det personer som då upptäckte att de stod utan skydd. Och det är inte rimligt. Det är för att vi skulle aldrig ställa människor utanför sjukförsäkringen och säga, haha, du var inte med i facket och du var inte med i sjukförsäkringen, så nu får du ingen hjälp när du är sjuk. Se, det systemet har vi inte. Men på arbetslöshetsområdet så har vi det. Så om ministern ville vara trovärdig i frågan, i sitt engagemang om att den som är arbetslös inte ska hamna på ekonomisk barbacke, så skulle man naturligtvis driva frågan om obligatorisk A-kassa. Ha en, i alla fall en utredning som tittar på hur skulle vi kunna ha samma system som innebär att vi har samma system som gäller sjukskrivning och Försäkringskassan. Då hade ministern varit trovärdig. Men den här interpellationen handlar om att vi ska ha resurser till välfärden. Vi ska ha resurser för att hjälpa människor. Och då måste varje person arbeta och göra rätt för sig. Och med den politiken som ministern för, enligt regeringens egen budget, så ökar jämviktsarbetslösheten kraftigt när man höjer ersättningarna i bidragssystemen. Och jag tycker inte att det är så man ska använda statens resurser. Tack. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack, fru talman. Jag håller med Lars Beckman om att individen har ett stort ansvar för att göra sig anställningsbar. Men jag menar att individen har också rätt att få stöd i det fall man blir av med sitt arbete eller riskerar att bli arbetslös. Det är väldigt viktigt och det är en del av en väl fungerande arbetsmarknad och en välfärdspolitik också i grunden i detta. Och jag är mycket bekymrad givetvis över inte minst långtidsarbetslösheten, som ju det finns risk för att den biter sig fast. Och det är därför som vi också vidtar väldigt kraftfulla åtgärder.
Lars Bäckman ger en väldigt ensidig bild av vad forskningen säger. Och jag kan ju inte, hinner inte sammanfatta hela forskningsdebatten här. Men jag vill säga för det första att tiden i arbetslöshet, ja, det påverkas av sökaktiviteten. Man ska stå till arbetsmarknadsförfogande och man ska söka jobb. Det ska inte gå runda de kraven. Och det tror jag att Lars Bäckman håller med mig om. Det här är viktigt. Det Lars Bäckman väljer att helt bortse från, det är att vi gör en stor förstärkning av kontrollsystemet inom A-kassan. Man ska ju inte kunna fuska sig till ersättning och man ska inte heller kunna få A-kassa utan att söka jobb. Och det här är förstås avgörande för legitimiteten i vårt välfärdsbygge. Och det är därför som vi skjuter till totalt 47 miljoner inom det arbetsmarknadspolitiska området för att motverka fusk, felaktiga utbetalningar och bristande sökaktivitet. För det andra som är viktigt, det är att goda ersättningsnivåer i A-kassan påverkar inte bara individen. Det påverkar samhället eftersom det bidrar till att upprätthålla köpkraften. Och det är klart att det är ju inte minst viktigt under en kris som nu. Hur många jobb har både räddats och skapats av den bevarade köpkraften? Hur mycket hade nedgången i ekonomin förstärkts om människor inte hade haft råd att hålla hjulen snurrande i ekonomin? Och för det tredje, arbetslösheten påverkas av hur många jobb det finns att söka. Jag är stolt över den politik som vi har fört under pandemin. Budgeten för 2021, ja, den innebär att över 100 miljarder kronor tillförs för att återstarta ekonomin. Och det motsvarar ungefär 75 000 fler jobb. Så vår politik, det är en politik för jobben och en politik för tryggheten. Och till skillnad från Moderaterna så klarar vi av att göra både och. Och det är jag stolt över. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Vi är alltså en arbetsmarknadsminister i Sverige som är stolt över att vi är en av EU:s högsta arbetslösheter. Jag hoppas att väljarna tar Stefan Löfven på orden och säger det han sa, utvärdera mig på jobben. Själv skulle jag nog skämmas. Fru talman, Gävleborg. Fantastiskt vackert län med väldigt mycket gröna näringar. Där det går åt mycket folk som vill skogsplantera och andra jobb. Verkligheten i det län som har högst arbetslöshet i Sverige, har varit så under lång tid, är att de här företagen hittar inte någon som vill skogsplantera. Utan det kommer en omfattande arbetskraftsinvandring för länder utanför EU. Vad är ministerns... Varför tror ministern att det är så? Jag har själv skogsplanterat i Norrbotten. I Överkalixskogarna så lärde jag mig 15 år gammal och skogsplantera. Och jag var tvungen att fråga på möte hos landshövding Per Bill. Går det till på samma sätt idag som när jag skogsplanterar? Jo, man har en stång, man trampar ner, man släpper plantan i stången och man trycker till och fortsätter. Det är alltså ingen högteknologisk utbildning. Men i det län, fru talman, där vi har högst arbetslöshet i Sverige, så hittar inte företagen folk som vill skogsplantera. Det tycker jag är märkligt. Och jag tycker att man måste ändå förhålla sig till det faktum att om det är så höga nivåer i våra ersättningssystem, för det är tungt att skogsplantera, det är jobbigt. Då måste man ändå reflektera över det. Hur kommer det sig att Sverige inte kan lösa problemen med arbetslöshet eller med tillgång på arbetskraft och gröna näringar till exempel samtidigt? Som vi har, precis som arbetsmarknadsministern säger, en skenande massarbetslöshet i Sverige. Man måste ändå reflektera över det. Och förhålla sig till verkligheten. Och när man höjer ersättningarna så mycket som regeringen har gjort, då ökar jämviktsarbetslösheten enligt regeringens egen budget. Och jag tycker tvärtom att det borde minska. Tack för det. Tack för det. Då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark för ett avslutande inlägg. Varsågod. Tack fru talman. Jag liksom Lars Bäckman också planterat skog uppe i Norrbotten och så sent som förra året faktiskt också satt några plantor. Och jag vet själv att det där är ingen quick fix utan det kräver faktiskt kompetens och kunnande om skogen och hur marken ser ut så att man inte tjongar ner den där på en sten till exempel. Jag vill passa på att tacka för den här debatten. Lars Bäckman
påstår att regeringen är nöjd. Vi är inte på något sätt nöjd. Det här är en mycket allvarlig arbetslöshetskris som vi är inne i just nu till följd av den allvarliga pandemi som vi just nu bekämpar. Och jag vill också passa på att säga det, om det är någon som tittar på den här debatten som själv är arbetslös, ge inte upp. Vi ser ju också lite ljuset i tunneln nu med vaccinationerna. Vi satsar väldigt mycket resurser både på arbetsmarknadspolitiska insatser, på att utöka utbildningsutbudet. Så om man har funderat på att studera, fru talman, tidigare, ja, då är det här ett jättebra läge faktiskt att fylla på med ny kunskap och kompetens. Jag vill också säga till dig som tittar att det finns många lediga jobb att söka fortsatt i ekonomin. Idag om man går in på Platsbanken så finns det över 119 000 lediga jobb, bland annat i vården som sjuksköterska, undersköterska. Det finns också jobb i de gröna näringarna som interpellanten här nämner. Inom pedagogiskt arbete, inom IT-arbete, men också många andra viktiga yrken som företagssäljare, lokalvård och lagerpersonal. Så det här är ett tufft läge, men framtiden är ljus och alla behövs på svensk arbetsmarknad. Tack, fru talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 660 av Lars Bäckman, Moderaterna, den ökande jämviktsarbetslösheten, är därmed avslutad.